välkomna till ännu en video från Sifan. Jag står här i Tromsö och har Havila Capella bakom mig. Första fartyget av fyra från det splitt nya och väldigt miljövänliga nya rederiet Havila Kystruten. Och häng med nu på några dagar ombord när jag ska ta mig till Kirkenäs. Så får vi se vad som händer under färden. Havila Capella har kryssat sedan december 2021 och är flottans första fartyg. Det är första gången på 18 år som en ny operatör etablerar sig på den här sträckan, den historiska norska kustrutten från Bergen i söder till Kirkenäs i norr. Det är en kuststräcka som firar 130 år i år. Det som gör Havila Kystrutten unika är att deras fartyg är så kallade laddhybrider. Och det betyder att de går omväxlande på el och gas. 2018 beslutade nämligen Stortinget i Norge att kryssningsfartyg och färjor måste färdas utsläppsfritt i norska världsarvsfjordar så snart som det är tekniskt möjligt, senast 2026. Och det här är alltså någonting som Havila Kystrutten redan uppfyller. Det finns 7 olika hyttkategorier mellan 10 och 45 kvadratmeter stora. Inredningen går i naturnära färger och i hytten så har man tillgång till wifi, USB-portar och vattenkokare för att kunna göra sig en kopp te eller kaffe. Även om cirka 80% av gästerna är kryssningsresenärer så väntar varken kasino eller färgsprakande shower, eller jo, men de står naturen utanför fönstret för. Här ser ni bow lounge där man kan lägga pussel, koppla av i sköna fåtöljer vid en brasa eller bara sitta och titta ut. Och nu befinner vi oss här ombord på Havila Capella. Ja. Och det vore väldigt trevligt att få höra dig berätta lite grann om fartygets miljövänliga... Vi var en grupp på Supersonen som reste till Tyrkia i september 2021 för att hämta båten. Och efter cirka 2 månader så övertog vi den, startade upp och fyllde upp med norsk besättning och körde från Tyrkia till Bergen och vidare till Fosnavåg och gick in i Kystruten då. Som konkurrent i Hurtigruten, eller konkurrent i farten. Det var en väldigt fin upptur, båten blir bättre och bättre. Vi är ju en av de första i Norden som kör hybrid, vart kund hybrid, går på LNG och batteri. Precis. Men, ja. Och vad är det nu som kommer hända 2026? Kan vi berätta lite om det? Ja, så vitt vi vet så är det en del områden och fjordar som blir stängt för vanlig dieseldrift. Och då är vi ganska unik. Vi har ju omtrent nullutsläpp med det. Havila Kystrutens fartyg har världens största batteripaket för passagerarfartyg. Maskinchef Björn Jones visar mig här det prydliga maskinrummet. Batterierna väger 86 ton och har en kapacitet på 6,1 megawattimmar. Batterierna laddas med el från vattenkraftverk när fartyget ligger i hamn. När de börjar bli urladdade slår fartyget om till drift med flytande naturgas, LNG. Tack vare detta så kan Havilas fartyg minska koldioxidutsläppen med så mycket som 40% jämfört med liknande fartyg på sträckan. Miljömålen är förstås både för havet, luften och bygden runt omkring. Gör man hela rundresan Bergen-Kirkenäs-Bergen så tar det 12 dagar och längs kusten finns totalt 34 hamnar som bjuder på många häftiga äventyr.
Ett av dem var när jag åkte hundslädstur på Tromsö Vildmarkscenter. Platsen är Kvalöja, cirka 25 minuter från Tromsö, och här har de flera hundra huskyhundar. Olika utflykter finns hela året och varje årstid bjuder på sin charm. Men maten ombord då, hur är den? Jo tack, bra. Faktiskt alldeles strålande. Gunnar Varnes, norsk olympisk guldmedaljör i matlagning, har skapat menyerna som serveras ombord. Enligt honom ska maten vara minst halva anledningen till att resa med Havila kystruten. Och han, liksom kockarna ombord, har gjort ett fantastiskt jobb för att nå dit. Det finns två restauranger, Havrand och Hildring Fine Dining. Och det finns också ett café, Havly. Här erbjuds läckra à la carte-menyer lagade av lokalproducerade råvaror. Tapas-tänket är för att minska matsvinnet, ännu ett led i rederiets fokus på miljö och hållbarhet. Blir man inte mätt så är det bara att beställa mer, och det smakar alldeles ljuvligt. Det här är mat i gourmetklass. Så har vi nått fram till kuststräckans slutpunkt, nämligen Kirkenes. Här bor cirka 3500 invånare, och det är bara en dryg mil till den ryska gränsen dit man kan åka på utflykt om man vill. En annan populär aktivitet här är att fiska kungskrabba. En utflykt som börjar med en maffig slädtur ut i isen och slutar med skaldjursmiddag. Och där ska kalla. Den här, det är ju den stora kloa. Den biter de ju och slåss med. Den där, den puttar maten in i. Bisticken. Ja, vi kallar ju för bork och tjej och vatten. Och det här är ju i handkrabba. Bokrabba har ju svärt här med rom. Den får ju inte låta. De har ju släppt ut alla sånt. Vet du hvilken farge blodet er for meg? Grønn. Ja, hvilken farge du har den her? Hvilken farge har den på blodet? Grønn. Den er blått. Det er jo for at den har mye kobber i seg. Og da kan den leve seg på grunt vann, på djupt vann. Restaurangen har också en rad andra aktiviteter och hotell. Både de här fina stugorna och rum av is. Alla hundvakter som inte passat på mig från en gång där. Nej, vad jobbigt. Nej, tyvärr, jag kan. Nej, jag och så klipper vi den här to. Men har du behållit där uppe med det? Det gjorde du bättre än jag gjorde. Thank you.
Min upplevelse är att det här är en kuststräcka där äventyren aldrig upphör. Och med ett rederi som ser till att bevara naturen längs den kust där man verkar kommer detta finnas kvar att uppleva många generationer framöver. Mm-hmm.